Välkommen tillbaka. Som jag har lovat så går jag igenom alla de exempel som jag har gjort. Så ge exempel på ett fjärde grads polynom med tre termer. Så det finns massor som ni kan göra. Så 11, 0, 4. Så har vi så länge ni har fjärde grads. Så det måste ni ha x upphöjt till 4. Och det får ni bestämma redan vad som andra 2x upphöjt till 2 minus 3 om ni vill. Det är tre termer. Ni kan även göra så här. X upphöjt till 2, y upphöjt till 2 minus 2xy eller plus 2xy plus 5 om ni vill. Ni kan även göra så här. X upphöjt till 3. I multiplicerar med i plus 2xy fortfarande plus 5. Så länge det är tre termer. Den som är viktigast är att den högsta ska vara 4. 11, 05 då. 02. Varför 4? Förlåt, det var inte meningen. Det ska vara 11, 01. Och 11.02 är det här nu då. Okej, vad säger 11? Förenkla. Vi skulle förenkla. A nu då. X multiplicerar med x. Minus 2 i parentes. Multiplicerar med... Aha. Det var inte multiplicerat. Subtraher med 3. Multiplicerar med x minus 5 i parentes. Så. Distributiva lagen säger så här att ni kan multiplicera den. Det var för stor. Det var inte bra. Det är bättre med gul. Den multiplicerar med den och den multiplicerar med den. Så har vi x upphöjt till 2. Så tar det här med 2x. Och sen negativ 3 måste ni göra. Alltså hela den där, inte bara 3. Så vi har negativ 3x, adderar med 15. Så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 5x, plus 15. Ska vi titta på b. Ser b, så har vi parentes x minus 2. I kvadrat, addera med x, addera med 2 i parentes, och sen x, subtraherar med 2 i parentes. Som ni ser här när det är en kvadrat så använder jag kvadreringsregeln. Så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 2, multiplicerar med första termen, multiplicerar med den andra termen. Addera med 2 upphöjt till 2. Och sen... Det här är konjugat, den här är konjugat, så använder jag konjugatregeln. Där jag bara produkten av den första termen då, den, x upphöjt till 2, subtraherar med 4. Eller 2 upphöjt till 2, om ni vill. Så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 4x, adderar med 4, adderar med x upphöjt till 2, subtraherar med 4. Och den här är 0. Den här 2 är 0. Så har vi bara 2x upphöjt till 2. Så tar vi 4x. Ska vi titta på 11.03. Skulle förenkla det också. Så vi tittar på A. Vi har 7x. Så tar vi med x minus 3. I parentes i kvadrat. 7x behöver vi inte göra någonting. Det är 7x redan. Det har ingenting att, det är inte i parentes. Men vi har subtraherar med där. Sen vi har en kvadrat. Så jag brukar ändå sätta in den i parentes. Så gör jag sist den här. Subtraktion då.
Jag multiplicerar den sist. Så har jag den en kvadrat, så har jag x upphöjt till 2. Subtraherar med det. Det här 2 gånger 3x, så vi har 6x. Kom ihåg att ni har 2 hela tiden. Så vi har 2 multiplicerar med 3x är 6x. Så vi har 3 upphöjt till 2 är 9. Nu är vi redo. Vi har 7x, så har vi positiv x upphöjt till 2 blir negativ x upphöjt till 2. Vi har negativ 6x, det blir positiv 6x därför att vi har negativ utanför parentesen. Så vi har negativ 9. Och det är bara för enkla. Så har vi negativ x upphöjt till 2. Addera med 13x. Subtraher med 9. Ska vi titta på b? B säger så här, vi har parentes, 3i plus, addera med 5, i parentes igen, multiplicerar med 3i, subtraherar med 5, i parentes. Den här är konjugat, de är konjugata därför de är exakt samma tal som vi ser, men motsats tecken. Så de är konjugata. Så produkten av de första termerna är 3 multiplicerar med 3 är 9. I multiplicerar med i är i upphöjt till 2. Sen subtraherar det med 5 multiplicerar med 5 är 25. Där är den klart. Ska titta det nästa. 11.04. 11.04. Okej. En bakteriekultur tillväxer enligt formen, så har vi N. Nej, det var fel. Så är det stort N. Det är jätteviktigt att vi följer den. 2500. Addera med 350. X. Addera med 25. X upphöjt till 2. Där N av X står där. Är antalet bakterier x minuter efter försökets början. Beräkna och tolka n av 5. Så vi ska först räkna n av 5. Det betyder vår x som inuti parentesen blev 5. Så vi har 2500. Addera med 350. Multiplicera med 5. Addera med 25. Multiplicera med 5. Upphöjt till 2. Så har vi 2500, adderar med 1750, hoppas jag, 15 plus 2, det är 1750, 25 multiplicerar med 25 är 625. Vad blir det då? Så har vi 5, så har vi 2 plus 5, adderar med 5, adderar med 0. Det är 7. Sen vi har 13. 18. Sen 3. Det blev 4875. Så efter 5 minuter det blev så. Sen vi ska titta också på n av 4. När det är 4 minuter. Betyder det. Så har vi 2500. Adderar med 350. Multiplicerar med 4. Addera med 25. Multiplicera med 4. Upphöjt till 2. Så har vi 2500. Addera med 1400. 350 multiplicera med 2 är 700. Alltså 2 till. Så multiplicera med 2 till 1400. Sen har vi 25. Multiplicera med. Nej. Varför behöver jag göra det? Jag behöver inte göra det. 25 multiplicerar med 16. Så 25 multiplicerar med 4 är 100. Det måste vara 200. Så adderar med det med 200. Så har vi 0, 0. Och sen det. 6 plus adderar med 5 är 11. Så 4100. Så om vi räknar nu, vad är n av 5? Så det är med n av 4. Så har vi. Jag skriver här under.
4875. Sätter här med 4100. Här är 5, 7. 7. Då är det, den har ökat bara för en minut. Det har ökat 775. Men det här jag fel nu. Se. 9. 200. 4300 säger den. 25 gånger 4 är 100, så 200. Sen gånger 4 till. Ja, 400, förlåt. Det ska vara den här 400. Nu är det. Nu stämmer det. Därför den här var mitt fel. 25 gånger 4 är 100. Och då gånger 4 till så blir det 400. 6, 8 plus 5 är det 13. Ja. Här är det 300. Så har vi 400. Nej, 575. 575. Mer. Så antalet bakterier ökar med cirka 580 under den femte månaden då. Minuten. Ja. Eller den har ökat 575 på en minut om man ser så. Den nästa video som jag ska gå igenom är alla uppgifterna då från 11.05 till, ska kolla, boken, 11.22. Vi ses då.